Swegamer igen. Idag hade jag tänkt att spela in ett nytt videoklipp. När jag spelar lite GTA online. Pontus är inte med idag. Eller ja, nu i det här videoklippet. För att han skulle döma någon hockeymatch. Men han är med i... Vi spelar in en till videoklipp nu eftersom att det är fredag. Vi hade tänkt att börja spela in på... Istället för att spela in varje dag, kanske blir lite för mycket, så spelar vi in... jag tror det var måndag eller fredag eller tisdag eller fredag eller vad det var. Men jag har inte snackat med Pontus, jag får snacka med han sen. Så i nästa videoklipp hade vi tänkt att spela C eller Counter-Strike eller GTA då. Eller ja, jag tycker att vi ska spela GTA eller Counter-Strike, men så får vi se vad Pontus vill att vi ska göra. Nu, jag hade tänkt, i det här videoklippet hade jag tänkt att göra lite missions eller ja, race eller någonting. Så vi stannar här och kollar vad det finns att köra. Ja, vi får väl köra det där då. Jag tror det är typ så här lowriders som man kan ha typ jänkbilar eller raggarbilar. Om ni inte har sett Pontus förra Black Ops 3 video och sen var det väl vår senaste Minecraft video, så kan ni gärna kolla in den. Jag hoppas att det inte laggar så mycket för er. För att jag inte ställt in det där med FPS så att det inte ska bli en FPS-dropp eller något, så han håller sig på stadiga 60 FPS hela tiden. Så jag hoppas att det inte laggar så mycket för er skull. Sen kan ni gärna kolla in Jaylis, eller Jaylis, jag vet inte hur man säger. Det är Viktors YouTube-kanal, och prenumerera på honom. För jag tycker han är duktig på att redigera och sådär. Han är duktig på CS också. Så, nu ska vi se. My players. Jaha. Vad fan hände? Blev kickad. Schysst då. Skiter vi i det där uppdraget. Kan man åka runt och vet jag, döda någon. Kolla om jag har vapen. Ja, bra att man har skott i pistolen och får åka och köpa lite ammo. Smälla in den där dörren. Så. Men jävla Simon eller vad fan han heter. Dryg jävel. Åh jäklar. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. När jag sitter och spelar så här själv. Lite tråkigt att sitta och prata med sig själv. Jag och Pontus hade tänkt att skapa en egen en varsin YouTube-kanal. En
liksom, vi har den här Squid Gaming tillsammans och sen har vi varsin egen så vi kan spela upp. Om vi spelar själva så slipper vi lägga upp massa videoklipp på en och samma kanal. Alltså single player. Eller ja, när man spelar själv. Vart den? Nej. Vad fan är det där? Jag fick lampa. Sådär. Ja, 5 spänn. Alltså fy fan vad ful den här gubben har. Han har blåtiror överallt. Det kan vi åka och döda dem. Vi ser på kartan. Jag lovar er att jag kommer dö. Men man får försöka. Det här videoklippet idag kommer inte bli så jättelångt för att jag är ganska trött och sådär. Och sen ska jag orka spela in ett eller 2. Eller jag vet inte hur många det blir videoklipp. Jag och Ponta spelar in ikväll. Jag tror inte det blir så jättemånga. 1 eller 2 tror jag. Sen ska vi spela själva. Oj jäklar. Sen ska vi spela själva. Ja, som jag sa, det kanske kommer upp på måndag, fredag eller tisdag, fredag. Och sen kanske blir någon under kanske ett videoklipp på helgen också. Jag vet inte vilken pistol jag ska för. Den där blir bra för den dödar på första skottet. Att ingen kan. Åh jäklar. Den här månaden kommer jag få snuter efter. Tror jag. Ja. Självklart. Jävla fega jävla som ingen snutar fort där någonting. Skjuter jävla kärringjävel. Ja, just det. Jävla CP-kärring. Vad fan tog han vägen då? Han är nere vid Los Santos Custom som ska fan döda. Eller försöka döda. Jag vet inte, när Pontus spelar Black Ops så vet jag inte om det är han eller jag vet inte vem som spelar när han spelar. Där har vi. What the fuck? Och han var precis klar när jag var klar. Ja, jag kan inte göra så jävla mycket. Jag har nog inte råd. Ska jag skriva? Tror man skriver så här. Jäklar, de här bilarna är svindyra att köpa in. Man har väl hur jävla mycket pengar som helst. Jag vet inte vem av dem han är. Jag antar att det är han som är typ 130 eller någonting. 100. Det är han som är level 100. Men jag tror att jag avslutar klippet här så ses vi lite senare. Bra, hej då.